Hej och välkomna till den här lektionen som handlar om hur man använder SQL inuti ett program. För det sätt som vi i den här kursen använder SQL, att man sitter och skriver in SQL-frågor i ett fönster eller i ett kommandofönster, till exempel med Batch SQL eller The Visualizer. Det är ju inte så databasen normalt används, för att använder man databasen normalt så har man någon form av program mellan sig och databasen. Det vanligaste nu är ju att det är en webbplats av något slag. Sen webbplatsen i sin tur pratar med databasen och sparar saker i databasen. Men oavsett hur man gör så behöver man ha något sätt som programmerare att komma åt databasen. Oavsett om man är webbprogrammerare och skriver ett webbgränssnitt mot en databas, eller att man skriver ett mer normalt program som installeras på en klientmaskin. Och hur gör man det då? Ja, det finns ett antal olika sätt att göra det, och alla sätten har den nackdelen att databasens data och programmets data, de sparas på olika sätt. Ni vet att numera så programmerar man nästan jämnt objektorienterat, man har objekt. Men vad har databasen? Ja, det är ju inte objektorienterade databaser som är de vanliga, utan det är relationsdatabaser med tabeller. Och man måste göra en översättning från programmets data och hur de är lagrade till databasens data. Och tvärtom förstås när man ska hämta saker ur databasen. Det där är ju förstås en nackdel, och det tar tid, både i betydelsen att programmeraren måste sitta och skriva konverteringsrutiner, och att det tar tid sen när man kör att det blir en konvertering. Om man tittar på hur man gör det där, ja, det finns ett antal ramverk av olika slag som är till för att underlätta det här. Microsoft har sitt Entity Framework och Link to SQL. Och det finns lite andra varianter. Men vi ska titta på det kanske enklast möjliga sättet att jobba mot en databas. Nämligen att i Python, som är ett ganska lättanvänt programmeringsspråk, så jag förutsätter inte att ni kan det, utan jag kommer att visa några exempel här som använder Python. Men ni behöver inte kunna Python innan, men det är bra om ni kan det förstås. Och sen ska vi använda databashanteraren SQLite, som är en lite enklare databashanterare och inte gjord för sådana där stora datamängder och många användare samtidigt. Låt mig byta till ett annat fönster här. Här ser ni att vi har ett kommandofönster, och det här råkar jag köra på Linux nu. Man kan göra det på vilket annat operativsystem som helst. Jag har en katalogen som heter SQL Lite Test, och skriver jag ls här nu så ser vi att ja, den är tom. De där punkt och punkt, punkt är bara standardgrejer som finns med från början. Det är en tom katalog, eller mapp kan man kalla det också. Och jag startar Python. Python är jättelätt. Man kan skriva 2 plus 2 och så blir det 4. Ja, jättebra. Och så kan man göra lite andra saker också. Men det vi ska börja med är att göra import SQL Lite 3. Vi importerar SQLite version 3. Och vad gör vi sen? Jo, vi skapar en anslutning till databasen. Och nu kallar jag den för anslutning. Den kan heta Kurt eller X eller vad som helst. Men ett beskrivande namn kan ju vara anslutning. Och så skriver vi SQLite 3.connect. Och vad är det jag kopplar upp mig mot? Jo, en fil som heter testbas.db. Och vad då koppla upp sig mot en fil? Har vi ingen server? Nej, SQLite är en sån här enkel databashanterare, så att det finns ingen databasserver som är igång, utan vi jobbar direkt mot filen som där själva databasen är lagrad. Låt mig skapa ett sånt här kommandofönster till här nu bara för att visa vad som finns här. Så, jag byter till det här andra fönstret som jag just skapade här. Och nu är jag i samma mapp här och jag skriver ls en gång till. Och nu ser ni att det dök upp en fil som heter testbas.db. Så tydligen när jag
skapa den här anslutningen, så var SQLite snäll och skapade filen. Skriver jag ls-l så kan jag se filstorlekar och se att ja, än så länge är den filen tom. Låt mig använda SQLite-programmet här med testboss.db för att skapa en tabell. Nu var jag så, nu är jag inte inne i Python, utan det här är ett vanligt SQL kommandogränssnitt här, så att jag kan ge kommandon ungefär som batch SQL i Mimer. Jag skriver create table personer, tänkte jag skriva. Och säger att varje person har ett nummer som är en integer och ett namn som är en varchar 10 och en vikt kan vi säga som är integer också. Så. Och så kan jag lägga in insert into personer values. Person nummer 1 som är Olle som väger 70 kilo. Och så trycker jag på uppåt pil och skapar person nummer 2 Anna som väger 60 kilo. Och så skapar vi en tredje person bara för att ha någonting. Det får bli Eddie Hall. Han som nyligen lyfte 500 kilo i marklyft. I alla fall med strongman-regler. Och han väger väl sådär 150 kilo. Så, och gör man ett vanligt sökning så är nu select stjärna från personen. Så ja, vi ser utskriften här. Låt oss då gå tillbaka till vårt terminalfönster där vi körde Python. Så att jag stänger av den där och så byter vi till den. Och vad ska jag göra nu? Jo, nu finns det någonting i det här sammanhanget som kallas för cursor. Och det är inte den här lilla blinkande grejen där, utan en cursor är en annan sak. Låt mig rita lite grann här. Ett problem när man jobbar med SQL från ett program, det är att program, om ni har programmerat så vet ni att man jobbar ofta med variabler och sen kan man ha poster som innehåller flera variabler. 17, Kalle, 13, X, 9. Värden instoppade i variablerna. Det finns arrayer och i åtminstone mer avancerade programmeringsspråk än C så har man inbyggda mängder och sådana saker. Databasen nu. Om det här är mitt program och det här är min databas. Den jobbar ju med tabeller. Och en tabell är ju egentligen en mängd av data. Vi har ett antal rader här som man jobbar med alla på en gång. Söker jag till exempel efter någonting where, ett villkor, ja, då är det ju som att alla raderna kollas på en gång. Jag behöver inte göra någon loop eller så. Och när jag i programmet ska jobba med ett resultat från databasen, ja, då kommer det här. Men för att jobba med det så behöver jag jobba med en rad i taget. Och en cursor, det är just en sorts pekare som anger en rad i taget. Och egentligen skulle jag inte kalla den cursor på engelska, utan det kommer av latinets cursor som betyder löpare. Den här markören så att säga löper över de olika raderna i resultatet från en SQL-fråga eller motsvarande. Men de flesta kallar den cursor då på, med engelskt uttal, så vi gör det här också. Denna cursor, det måste vi skapa en sån för att nu kunna köra en SQL-fråga. Och låt mig igen då gå tillbaka till kommandofönstret där jag har min SQLite. Nej, fel, där jag har Python igång. Här. Och så finns det då ett sätt, normalt i vilket databasgränssnitt av den här typen som helst, att skapa en cursor. Och jag skriver så här, cursorn är lika med anslutning punkt
cursor. Så att vad det där betyder är att jag skapar en cursor som är hopkopplad till den här anslutningen till databasen. Och nu när jag har en cursor, ja, då måste jag köra en fråga också. Så jag skriver så här, cursor.execute. Och sen ska vi skriva en select-fråga. Till exempel select nummer, komma namn från personer. Det här är ju ungefär samma sak som vi gjorde i databasen alldeles nyss. Och vad gjorde jag för fel här nu då? Jo, den hette ju inte nummer stavad på det viset, utan NR på det viset. Och ni ser att vad fick jag tillbaka? Ett cursor-objekt. Ja, det är för att man ska kunna jobba vidare med det här. Nu kan man då hämta en rad i taget. Och då finns det ett anrop som heter fetch. Det betyder hämta nästa rad. Och det här påminner ju lite om när man öppnar en fil när man programmerar och sen läser en rad eller en post i taget från filen. Jag skriver cursor fetch. Och vad gjorde jag för fel nu då? Jo, det heter inte fetch, det heter fetch one. Jag ska hämta en rad. Så, ja, ni kanske kommer ihåg Olle. Och sen var det Anna. Och sen var det Eddie. Och sen kommer det inte att finnas några fler rader i svaret på det viset. Och på riktigt så skulle man ju kanske inte gjort sådär. Man skulle ha gjort en loop. Och när man programmerar så, låt mig bara visa hur man gör det. Det här är inte ett krav att man ska förstå alla detaljer här. Jag kör samma execute. Jag skriver raden är lika med cursor fetch one. Och sen gör jag den här while-loopen här som betyder så länge som raden finns då, så länge jag fått tillbaka något data så kan jag ju skriva ut det. Jag skriver print personen procent s har nummer procent d. Och det här är lite Python-finesser här. Behöver inte bry oss om detaljerna. Jag ska bara skriva ut med print här. Personen Kalle har nummer si och så. Och raden 1 är namnet för att det var kolumn, den andra kolumnen. Och raden 0 är numret. Kolumnnumren här börjar på 0 så att den första kolumnen heter 0 och så vidare. Behöver inte heller bry oss om så mycket. Så, nu tror jag att jag har gjort rätt här. Utom att jag måste sätta lite par parenteser till. Och så inne i loopen här så ska jag hämta en ny rad. Så, när jag nu kör det här, då ska den, om jag inte gjort fel någonstans, skriva ut alla de här tre personerna i tabellen. Och gör det genom att trycka på enter här. Och ja, ni ser att det funkar. Det är min lilla programsnutt här som hämtar rader. Funkar. Personen Ola nummer 1 och så vidare. Så kom ihåg. Först, om man ska jobba då mot en databas med den här typen av SQL inifrån ett program. Man börjar med att koppla upp sig mot databasen. I och med att SQLite är så enkelt så behöver du inte ha någon riktig inloggning här. Hade det varit Mimer hade vi fått tala om vilken server vi ska koppla oss mot och använda namn och lösenord. Men här så är det ju bara en fil man jobbar mot. Och när man har anslutningen så skapar man, man kör en fråga och skapar en cursor som då pekar ut rader i resultatet man får. Sen kan man också förstås ändra i databasen inifrån programmet, men det är lite överkurs, så det struntar vi i.